Varje sommar pågår en stor faktainsamling i vårt land som mycket har karaktären av ett äventyr. Varje sommar är ett stort antal fältarbetare som reser runt i landet och besöker ända upp till 20 000 provytor som i förväg är utlagda på kartor över hela landet. Och det jag talar om, det är riksskogstaxeringen. Och vad riksskogstaxeringen är för någonting ska vi berätta om i det här programmet. Men kortfattat kan man säga att det är samhällets sätt att samla in statistik och uppgifter om de svenska skogarna. Riksskogstaxeringen började för nästan 70 år sedan. Och då, 1923, så var jägmästare Carl Lugnegård med som lagledare i ett av de första fältarbetslagen. Och vi ska låta honom själv berätta hur det gick till då. Har ni märkt, sa han, hur mycket tappar och luffar det ute och går, sa han. För det, hur så? Nej, det hade ingen... Jo, jag mötte ett helt lag och jag tror de fiskade också. De hade stora stänger och de såg ruskiga ut. Det var en hel skock, sa han. Och det var vi. Alltså, vi... ställde upp de där bärsrum där han lämnade av. Och man blev ju häpen. De stod i kavajkostymer och en del hade långrockar så här, yes. Så ner på benen och vanliga skor. Och några hade väl lite grövre skor. Och så sa jag, frågade jag, hur har ni det med kokkärl och annat som behövs. Nej, det kommissionen sa att vi skulle få en kock på var tredje man, sa de. Nej, det blir ingen kock. Ni får bli egen kock här, sa jag. Och inga ryggsäckar, ingenting. Men dessutom, och jag, vi gick till handelsborden med dem och vi köpte vanliga säckar. Och sen med sadeljordar och gjorde tillfälliga ryggsäckar åt allihop. Och sen talade vi om vad de behövde. Något helt dag var det ju inte tal om, utan var och en fick ordna som de ville. Så vi delade upp oss i lag, Bergström och jag, kronjägaren, han och jag och provsättsdagaren, vi var staben där. Vi bildade ett eget lag. Så ni var i totalt alltså 10 man, 10 stycken? 10 man, ja. Men det var en lagledare och en biträdande lagledare. Alltså, han kallades för prickare, var en kronjägare. Och så var det 2 provträttstagare, en chef och en medhjälpare. Så var det en kompassförare. Och 2 klavare som skulle klava, och jag ska tala om lite närmare hur det gick till. Det, ja, det vill jag gärna höra mer om. Ja, ja. Och som var det, skulle vara en bärare, men det var väldigt svårt att få tag i. Bara utrustningen där var ju 2 mansbördor som vi fick dela upp oss själva. Kompassgångaren, han hade en sån där lådkompass, en liten fyrkantig, den ska jag visa dig hur den är där, det har kvar en. Och sen på det, så var det en käpp och den högg den ner i jorden, så stötte ner, den var järnskod. Och sen var det en bräda på den och det var 2 mässingstifter. Och sen var det en urholkning och där la man kompassen. Och så var det ju meningen då att de skulle ställa in kompassen efter viss gradtal som de fick ideligen. Då står ni alltså i skogen, ett 10-mannalag där du är chef. Och förutom du och din ställföreträdare, ja, så är det ganska oerfaret folk. Ja. Och du ska alltså instruera dem hur de ska gå en spikrak väg genom skogen, ja, och mäta och klava, ja, träd. Men hur lyckades du med det? Ja, vi vandrade alltså en hel dag upp till något som heter en flottningskoja som heter Rotälven. Och där skulle vi övernatta ett par nätter och trimma in laget. Jaha.
och lära dem lite att laga mat och lite sånt där. De kunde inte ens laga mat? Nej, de visste ju inte. De kom ju hemifrån eller något. De stinger, utan det blev ju bara som de går ut med en smörgås. De fick breda själva. Alltså låg vi där och det var ju inga bäddar, ingenting, utan det var bara brädor vi låg på, så vi fick bryta granor i och ligga på. Och några hade väl en filt. Vi hade en filt på varannan man som skulle höra till laget. Och där började vi då ställa upp dem och prata lite där första morgonen. Det gick en dag bara marschera dit med hela packningen och allting. Och visa dem kompassgångarna. Hade aldrig sett en kompass förut. Och lärde honom och talade om att det där är tallar och det är granar det där. Och det här är klavar, sa vi. Du vet det där, vad en klav är. Ja. Och det ska ni läsa av och ropa. Och det är viktigt att den ska vara i brösthöjd, heter det. Den ska vara 130 cm ifrån stubbskäret. När man tar av det. Ja, det, ja. Ja. Så du fick alltså lära dem allting. Ända från början? Ja. Och när vi har gått ett tag så en man, han hade kappsäcken med sig i ena handen och klaven i den andra. Och jag sa, och den ställde han ifrån sig när han skulle klava. Och så där. Det var något fantastiskt, förstår du. Och vi visste aldrig var vi skulle övernatta. Och det betyder att ni måste ha haft med er all packning hela tiden? Alltid på ryggen. Det var ingen promenad i upptrampade stigar eller något sånt där, utan spikrakt skulle vi gå efter släplinan. Efter släplinan alltså kom de två klarna, en på varje sida. De skulle mäta alla träd som stod 5 meter ifrån släplinan. Och min ställföreträdare Olle Bergström, han skulle pricka alla träden och ropa. Om de ropade tall 15 så prickade han. Och på andra sidan släplinan var den annan. Han sa gran 20 eller något sånt. Han skulle pricka och föra. Och det finns i den här boken där. Så prickaren förde alltså protokoll på alla mätningar? Ja, var det alla träd. Och sen var en viss kvot skulle vara provträd som det hette. Ja. Hur togs de ut? Ja, det var en viss kvot alltså. Till exempel det småträd, det var kanske bara 1 på 100 eller 1 på 500. Men sen grövre träd upp till 20, 30, 40 centimeter, då var det kanske var 10:e träd. Och då ropade alltså prickaren, han förde protokoll. Ja. Och sen när de ropade provträd, då skrev han en liten lapp hade han och fäste den på trädet som skulle prövas. Och lagret fortsatte oberoende, så att provträdarna, de kom ibland var de flera hundra meter efter och ibland var de i fatt oss. Ja. Så att de där lapparna, de var numrerade också så de såg. Kanske att det var 12:an och de hade 10 före, då hade han missat en. Då fick de gå tillbaka och lite reda på den. Och provträdsagaren, han skulle ta höjden. Det hade vi en mycket enkel historia. Nu har de ju instrument. Men då var det bara en stållinjal som kallas Kristens höjdmätare. Och vi hade en 5 meters stång och den ställde de mot trädet och så stod man och syftade så här och då fick man höjden. Sen skulle de ta barktjockleken på två håll, vinkelrätt mot varandra och tillväxten i höjd. Toppskottets längd alltså? Ja, och ibland var det ju inte mer än sådär. Nej. Och ibland var det så.
Och sen, de tog väl borrspån också? Borrspån, ja. Det skulle ett borrspån ifrån barkytan in till märgen skulle vara ett borrspån. Men det hann de ju inte med att räkna i skogen. Utan det hade de som en papphylsa, en 30-40 centimeter. Och det var en etikett på den och där antecknade de numret och trädets diameter och allting. Och sen stoppade de in borrspånet där. Och sen när det blev rast eller på kvällarna satt de och räknade årsringarna. Och antecknade på etiketten där på borrspånet. Det värsta var ju att märka träden. Vi hade något som hette klappalett. Det var en tygpåse eller skinnpåse. Så här stor ungefär. Och den fylldes med rödfärg. Och så var det galler. Och alla grova träd efter en viss dimension skulle man slå på så här. För att färgmärka dem alltså? Färgmärka, ja. Och när det var regn och blött. Då gick det ju inte alls. Nej. Det blev bara som en klump. Så till slut så var man tvungen att kasta bort i den. Och nu hade de läst nya. De fick erfarenheter utav första. Men vi var, och så hade vi en tub med rödfärg. 3 kilo rödfärg. Yes. Som skulle bäras. Och så var det 3 tuber med kartor och blanketter i ett. För det skulle bytas ideligen. Efter varje 2000 meter. Ja. Om vi gick 6 kilometer om dagen skulle bytas överallt då, med blanketter och sådant. Då. Och sen när kvällen kom, vi visste ju inte var vi skulle stanna. Vi tittade på kartan en gång. Det var i början, det var andra eller tredje dagen. Där fanns det ingenting. Vi var beredda på att komma till en fäbord. Det stod på kartan fäbord. Och vi gick dit. Vi bröt linjen där och traskade i vägen. Det var väl 700-800 meter dit till fäborden. Det fanns inte en kotte där. Och regnet öste ner bara. Ja, vad gjorde vi? Vi hade en yxa med. Vi slog sönder låset. Och gjorde oss hemmastadda där. Vi gjorde eld. Det fanns ved där. Och torkade våra kläder och gjorde oss hemmastadda på allt sätt och tyckte vi hade det väldigt bra. Laga mat där och på morgon då städade vi ordentligt sen vi hade rustat ut och plockat ut alla våra tillhörigheter. Städade vi ordentligt och bar in ny frisk ved, torr ved, så att det var precis som när vi kom. Och så la jag en lapp på bordet där och det stod där att riskostaxeringen lag 4 har övernattat här. Nöden har ingen lag. Här är 10 kronor till en nytt lås. Och så vandrade vi. Hörde aldrig av dem mer. Så där gick det alltså till 1923, riksskogstaxeringens första fältarbetsår. Nu är det 1992 och mycket har hänt med riksskogstaxeringen. Bland annat har fältarbetet förändrats ganska radikalt. Till min hjälp idag för att visa hur riksskogstaxeringen arbetar i fält har jag Bo Eriksson som är chef för riksskogstaxeringen. Och om jag förstår rätt så ska vi nu befinna oss ganska nära en provyta. Ja, det stämmer. Vi har en provyta strax bakom oss här i terrängen. Ja, nu ser vi hur laget kommer här. Alldeles rätt verkar de komma. Ja, det ska väl vara här någonstans. De går och kommer in på ytan ser jag för att jag ser de färgmärkta träna som förra gången. Och den första personen som kommer här är ett forskningsbiträde, visst kallas det så? Ja, det stämmer det. Och han är kompassförare? Han är kompassförare och sen så går han då först i den här 50 meters mätlinan. Den som kommer där sen, det är lagledaren. Han står och tittar på kartan nu tror jag. Kollar hur det ser ut. Och sist där i mätlinan så kommer då det andra forskningsbiträdet.
De är tre man i lagen numera. Det är inte då som 1923. Ja, det var de 10 stycken. Ja, 10 eller bland 11. Du nämnde det här begreppet trakt. Det kanske behöver förklaras. Ja, trakt är då den här stickprovsenheten egentligen. Och en trakt består då utav 8 stycken provytor. En sån här permanent trakt i alla fall. De tillfälliga, de har lite flera. Och det är då normalt arbetsenhet för en dag för ett taxeringslag. De går runt en sån här trakt. Alltså en kvadrat som har en sidlängd som är ungefär 1000 meter kan vi säga. Det varierar lite grann i olika delar utav landet. Nu verkar man ha hittat den gamla provytmarkeringen. Ja, och då det centrum för den där ytan, det ska vara då markerat med en liten aluminiumprofil som sticker upp lite grann i backen. Då är det så då att för att inte djur eller människor ska skada sig på de där, så då har vi täckt dem med ett sorts plastlock så att det är mjukt, så att det är ingen fara. Att, inga vassa kanter. Inga vassa kanter eller något, så ingen kan komma till skada. Ytterligare ett hjälpmedel, det är då den här trädkartan eller plotten. Och det här är då ytan, 10 meters radie. Sen har vi en kvadrant här med 5 meters radie. Här ser vi de olika träden som är koordinatsatta. Träd över 15 cm, de är dessutom utritade skalenligt. Vi ser en cirkel på dem. Träd som är klenare står det bara en siffra. Sen här ute så finns då uppgifterna om träslag, vilket diameter trädet hade vid förra inventeringen, avstånd och riktning. Det blir nästan som ett fingeravtryck för varje yta. Ja, det där är trädens inbördesläge, det är lika unikt som ett fingeravtryck. Och nu klavar han träd, han mäter alltså diametern här och mäter in träden, visst är det så? Ja, då träslag, diameter och avstånd och riktning. Och nu så finns ju då träslag och avstånd och riktning för de här träden som förra gången. Så att det kollar man då att det är rätt, va. Sen så mäter man då en ny diameter på. Exakt samma träd kan man följa alltså med 5 års mellanrum. Ja. Och dessutom så ser man då inväxling av träd som inte fanns förra gången och sådana som har kommit upp och nu över bröstet. Vad är det som står mitt där över ytcentrum? Ja, det är ett stativ. Och på det där stativet i överänden så sitter det då en kompass. Och sen så har man fäst då ett måttband i det. Och det där är då för att ge koordinaterna till träden. Man mäter avståndet till dem och man anger då riktningen från ytcentrum. De här pojkarna, de har inte med sig en hög med blanketter som de hade 1923. De registrerar på något annat sätt. Ja. Ser jag. 1983, när vi började den här sjätte taxeringen, så då införde vi handburna mikrodatorer i fält. Så att all registrering av data sker i sådana där datasamlare, brukar vi kalla dem för. Eller doser säger en del också. Men nu går det alltså in en massa information där ut. Men finns det någonting i de där doserna också när de kommer till ytan? Ja, det finns då från förra inventeringen uppgifter som är inlagda i dosan. Och när de nu knappar in nya värden, så då jämförs de här nya värdena med de gamla. På så sätt så testar vi att det är rimligt och att det inte blir några grova fel. Det är ett sätt att höja datakvalitet. Och nu håller lagledaren på med något verktyg här. Vad är det där för någonting? Det kallas för sond. Och vad han gör nu är att han tar ett litet jordprov och kollar vad det är för textur. Alltså kornstorlek kan vi säga på jorden här. Och det gör han i sin ståndortsbeskrivning. Och ståndortsbeskrivning är? En beskrivning då utav ståndortens, ståndortsförhållanden. Det är då markfuktighet, jordartens sammansättning, markvegetation, bottenvegetation. Och de där uppgifterna, de används för att bestämma boniteten på ytan. Alltså godhetsgraden eller produktionsförmågan kan man säga. Vad gör du för någonting nu? Jag håller på och bestämmer markvegetationstypen på torvmark. För på den här ytan så har vi torv. Det gör jag. Mm.
Och då behöver du den här bibeln som Bosse Eriksson kallar den. Ja, det är väl som ett litet stöd i alla fall så att man inte gör helt fel. Och det du registrerar det gör du i den här? Jajamän. Så man behöver inte skriva någonting utan knackar in allt i dosen. Hur är det att jobba i Riksskogstaxeringen tycker du då? Ja, beror för det mesta på väder och vind. Men är det bra väder som idag så är det bra. Men inte är det mycket mygg idag heller. Då är det kul. Här har han en stång och en stångklave. Och den där använder vi för att mäta övre diameter. Vi mäter diametern på 5 meters höjd på provträden. Och det är då för att bestämma formen på träden. Vi har dels då diameter i brösthöjd. Vi har diameter 5 meter upp på stammen. Och sen har vi höjden. Och det tillsammans med en del andra uppgifter används då för att volymbestämma träden. Här är ett moment som vi känner igen från 1923 års riksskogstaxering. Ja, det är borrning för att åldersbestämma. Dels så borrar man för att bestämma åldern för själva provytan som en med genomsnittsålder för träden på ytan. Eller beståndet på ytan. Och sen så borrar man för att åldersbestämma träd. Det gör vi inte på en sån här permanent yta, men på de tillfälliga ytorna så det borrar vi alla provträd också. Ja, här håller han på och ska mäta det här provträdet. Han går ut på ett visst avstånd och sen så ska han härifrån mäta höjd. Höjd till krongränsen. Och höjden det mäter med en sån här höjdmätare som man tar fram nu. Sen så tar han fram en kikare nu och tittar på trädet. Och då ser han efter hur mycket kott det finns på det. Bedömer det i olika klasser. Han tittar på kronutglesning, alltså barrförlust. De här så kallade skogsskalorna. Vi bedömer alltså hur mycket barr som trädet har förlorat jämfört med om det var fullt bebarrat. Sen går han fram nu då och skriver upp de här uppgifterna på den där provträdslappen som sitter där. Sen när mätningarna är klar på ytan då så knappar man in även de där uppgifterna i mikrodatorn. Så att det är inga blanketter som skickas in till kontoret. De här lapparna, de samlar de sen ihop. De lägger dem i en plastpåse och gömmer den plastpåsen bredvid ytcentrum, den här aluminiumprofilen. Och varför gör de det? Jo, det är så att vi har en kontrolltaxering. Vi har 2 särskilda lag som åker runt och återinventerar en del av de här trakterna som de ordinarie lagarna har gjort. Och när de kommer hit då vill de då se vilka uppgifter som de har mätt och registrerat för de olika träden. Och kolla så att det liksom är okej. Då har de alltså registrerat en mängd data från den här provytan och en serie andra provytor i de här datorerna som de har med sig ut i fält. Vad händer sen med den här informationen då? Ja, när de kommer hem till sin förläggning ikväll så då för de över de här uppgifterna till små persondatorer som de har med sig. Där uppgifterna förs över till disketter och de här disketterna sänds in till vårt fältkontor ungefär en gång per vecka. Sen så vidtar då omfattande testningar, körs genom stordatorn där. De här resultatet från testerna går tillbaka ut till lagen för eventuella korrigeringar. Och så småningom, så när det är rättat och klart, så läggs det upp i en databas. Och finns då färdigt för fortsatt bearbetning och rapportering. Det här är ju samhällets sätt att skaffa sig statistik om skogen. Hur, på vilket sätt används den här informationen då? Ja, det här uppgiften ligger då till grund för att utforma skogspolitiken och även för att utvärdera den skogspolitik som man har haft. Och förutom skogspolitiken så finns det ju andra saker. Naturvården har sitt intresse i den här informationen, eller hur? Jo, givetvis. Traditionellt så har naturligtvis tyngdpunkten legat på den skogliga sidan. Men successivt så har allt mera utav miljöövervakningsaspekter kommit in. Och vi tror väl att i framtiden så kommer vi att få ännu mera uppgifter på den kanten.
Ja, det är ju en ganska spännande utveckling om vi då tittar tillbaka från 1923 till nu 1992. Det är en ganska dramatisk teknisk utveckling som har skett. Också hur man använder informationen. Vad kan du mera säga om framtiden vad gäller det? Ja, dels som jag sa, när det gäller nya uppgifter så tror jag att vi får mer när det gäller miljöövervakningssidan. Sen tror jag att på den tekniska sidan så kommer fjärranalysteknik in i bilden. Vi kommer då alltså att utnyttja satellitbilder för att därigenom få fram information så att vi kan göra redovisningar för mindre områden än vad vi gör idag. Idag har vi normalt län som redovisningsenhet. Betyder det också att man kan tänka sig flera användare av informationen? Ja, naturligtvis. Då blir ju då kommuner, skogsföretag i större utsträckning avnämmare av den här informationen. Så riksskogstaxering kan man säga från att 1923 har varit en rent skoglig informationssamlare, om man nu kan säga så, kan tänka spela en större roll inom både skogsstatistik och miljöövervakning framöver? Ja, det tror jag alldeles riktigt. Fortsatt kommer vi naturligtvis att samla in skogliga uppgifter, men en allt större del kommer också ägnas åt miljöövervakning.